Geofencing, eller att geografiskt begränsa ett fordon, har länge varit en framtidsbild, en vision för hur man arbetar med trafiksäkerhet i den moderna staden. Stockholms stad är en plattform för innovation och här på Hornsgatan testar vi ett dynamiskt system som innebär mer flexibilitet i regleringen av stadens egna ytor på stadens egna villkor. Och det innebär ju en tryggare och mer levande stad för vi som bor här. Vi transportörer ser många vinster med dynamisk geofencing. Och förutom de självklara trafiksäkerhetsaspekterna så kan vi också begränsa utsläppsnivåer och buller i realtid utifrån de förutsättningar som råder i gatumiljön. Med hjälp av tekniken kan vi sätta människan och miljön i fokus och samtidigt anpassa våra transporter därefter. Vi på Viscando bidrar med 3D och AI-sensorer. Sensorerna mäter kontinuerligt flöden av människor och rörelser. Det blir till underlag i realtid för kontroll av geofencingzonerna. Geofences are part of an emerging technology where cities are gaining more control over vehicles in their region. Modern means of communications like 4G and 5G make this development possible. Standardization is a key element for us in order to supply this technology to other cities, other regions and internationally around the world. Scanias mål är att vara ledande i omställningen mot ett hållbart transportsystem. Digitala lösningar som bygger på geofencing ger oss möjligheter att i samverkan med andra både testa och designa lösningar som både blir mer effektiva, hållbara och säkra för både förare, omgivande trafikanter och övriga medborgare. Det här systemet är framtaget just för att öka säkerheten och tryggheten, vilket jag tycker är superbra. Och sen att det är helt automatiskt, det är också bra. För då kan jag fokusera på andra saker som att kolla på omgivningen och vart jag ska och såna saker. Att hålla en låg fart på såna här områden, det tycker jag är en självklarhet. Att köra lastbil i en stadsmiljö, det är väldigt krävande. Man måste hålla på mycket grejer. Bilar, cyklister, elskoter, framförallt folk promenerar. Att tekniken som finns hjälper mig att bli ännu bättre och säkrare chaufför, det är fantastiskt. Att satsa på teknikutvecklingen, att bli bättre som chaufför och säkrare, det är väldigt glad för det. Det skapar väldigt bra arbetsmiljö för mig och många andra.